Hej på er alla barn och välkomna tillbaka till oss på Magiska Godnattsagor. Det är jag som är Niklas och som vanligt så har vi min bror här bredvid mig. Han heter Tobias. Hej Tobbe, hur är läget? Ja, hej på er allesammans. Jag mår bra, men jag är faktiskt lite trött idag om jag ska vara ärlig. Jag hade lite svårt att somna igår. Ja, du ser faktiskt lite trött ut. Men vet du, jag har ett superbra tips. Jasså, vadå då? Först ska vi göra en rolig sak som vi inte har gjort på länge. Okej, vadå? Vi ska nämligen ta och rulla in gästlådan igen. Ah, vad kul! Jag hämtar den. Hör du, Tobbe? Det är någon där i. Kan du inte öppna den? Okej, jag öppnar. Nej, men det är ju Henrik Ståhl! Välkommen hit! Tack så mycket. Välkommen hit, Henrik. Ja, du har ju jobbat med väldigt många olika roliga saker. Det är därför vi har bjudit in dig hit idag. Du har ju skrivit massa böcker, varit skådespelare och dessutom programledare. Ja, jag har hunnit med en del. Jag tycker att det är roligt att göra lite av varje och inte riktigt bestämma sig för vem man är och vad man håller på med. Hallå, jag vet att ni har en gäst i studion. Men jag vill faktiskt också vara med i dagens avsnitt. Ja, men förlåt Aida, det är klart att du ska vara med också. Du kanske har någon fråga till Henrik. Äntligen får jag vara med. Tack Tobbe. Jo Henrik, jag har hört att du gjorde massor av barnprogram när Tobias och Niklas var små. Du var med i Boll i Bompa och så berättade de att du var med i ett sommarlovsprogram om medeltiden som hette Salve. Jag blev så nyfiken och skulle vilja veta mer om Salve. Salve var mitt första tv-jobb som jag gjorde 1997, det är 25 år sedan. Och det handlar om en 1900-tals kille som heter Nils som var intresserad av riddartiden, eller medeltiden. Och som med hjälp av någon typ av fel på sin mobiltelefon hamnar i medeltiden och bodde där en hel sommar. Och hade det jättebra och inte fick pesten en enda gång och fick vänner för livet och så. Och det var jättekul att komma till Kalmar och göra den här lekfulla, glada, direkt sända barnprogrammet varje dag i nästan 2 månader. Vad roligt att höra. Det låter verkligen som en underbar tid. Och jag kan förstå varför så många barn och vuxna älskade Salve. Jag har faktiskt passande nog förberett lite fakta om medeltiden idag. Jag skriver ut den till er här. Ja, vad bra Aida. Då kör vi igång dagens fakta. Idag alltså om medeltiden. Medeltiden var en lång period i historien som varade från ungefär år 500 till år 1500. Det var innan det fanns bilar, flygplan och mobiltelefoner. Istället så fanns det hästar, vagnar och brevduvor. Människor som levde på medeltiden klädde sig väldigt olika beroende på om de var rika eller om de var fattiga. De rika hade ofta fina kläder av siden, sammet och päls. Och de fattiga, de hade enkla kläder av ylle, linne och läder. Männen hade ibland tajta byxor och korta rockar. Medan kvinnorna hade långa kjolar och huvuddukar. På medeltiden trodde många människor på kristendomen och gick till kyrkan ofta. Kyrkan hade mycket makt och bestämde vad folk fick göra och inte göra. Vissa människor valde att leva i kloster där de bad, läste och arbetade hela dagarna. De fick inte gifta sig eller ha några egna saker. En annan sak som var viktig på medeltiden var riddarna. En riddare var modiga krigare som kämpade för sin kung eller sin herre. De bar rustningar av metall och hjälmar med fjädrar eller horn. Och så red de på stora hästar och använde spjut, svärd och sköldar som vapen. Och ibland så tävlade de mot varandra i turnerspel där de försökte välta ner varandra från hästryggen. En av de värsta sakerna som hände på medeltiden, det var någonting som kallades för digerdöden. Digerdöden var en sjukdom som smittade genom lopp. Och satt på råttor. Den gjorde att människor fick hög feber, svarta bulder på kroppen och hosta. Många människor dog av digerdöden och det fanns ingen medicin som kunde bota dem. Vad kul med lite fakta om medeltiden. Men du Tobias, nu ska du få höra ett tips som gör att du kanske kan somna lite bättre.
Det är faktiskt så att Henrik också har en podd, precis som vi har. Va? Är det sant? Ja, det är också en godnattpodd, men den är för vuxna. Oj, vad skoj. Vad är det för podd, Henrik? Den heter Somna med Henrik och den går ut på att jag bara pratar utan manus i en timma, två gånger i veckan, tills du somnar. Ja, den är verkligen helt fantastisk den här podden. Man blir supertrött. Hur känns det egentligen, Henrik, att folk blir trötta av att lyssna på dig? Det är ju det finaste betyg man kan få. I alla fall i det här sammanhanget, eftersom mitt mål ju är att göra dig trött. Eller om inte trött, så åtminstone trygg. Så det är någonting väldigt fint och någonting som jag är väldigt stolt över. Jag känner mig faktiskt riktigt peppad på att gå och lägga mig och sova just nu. Men vi ska inte göra det riktigt än. För vi har faktiskt ett moment som vi brukar göra med alla våra gäster som är här på podden. Vi kallar det momentet för pest eller kolera. Och det går ut på att du kommer att få två dåliga alternativ av oss och du tvingas att välja ett. Vågar du vara med på det? Okej. Okay. Då är det dags för dagens pest eller kolera. Pest eller kolera. Du får aldrig mer sova med en kudde. Eller du får aldrig mer sova med ett täcke. Den är ju svår, för kudden är ju viktig, men jag väljer ändå bort den till förmån för täcket. För utan täcke skulle jag aldrig kunna sova. Jag måste ha någonting som ligger på mig, som håller om mig på natten. Jag har ju faktiskt sovit utan kudde några gånger i mitt liv. Och även om det var svårt så går det ju. Vi ska se om vi har fått in någon kul önskning idag med. Ja, vi har faktiskt fått in ett röstmeddelande från Oliver, 6 år gammal ifrån Nacka. Han har en speciell önskan för dagens saga. Vi tar och lyssnar på det. Hej, jag heter Oliver. Jag är 6 år. Jag kommer från Nacka. Jag önskar en godnattsaga om ett magiskt kinderöverraskningsägg. Ja, vilken himla bra önskning. Jag hade tyckt det var jättemysigt om Henrik hade läst in kvällens saga. Skulle du kanske kunna tänka dig att göra det, Henrik? Ja, men självklart. Det skulle vara jättekul att göra. Vad roligt. Då skriver jag ut kvällens saga till er. Den kommer här. Lägg er bekvämt på kudden, för nu börjar kvällens godnattsaga. Från kinderägg till leksaksmästare. Det var en klar och kylig morgon i en liten tysk stad. I den tyska staden blandades vacker arkitektur med modern industri. Och just denna morgon var en speciell tillverkningsprocess i full gång. I en fabrik som såg ut precis som ett chokladpalats var tillverkningen av tusentals ägg i full gång. Men det var inga vanliga ägg som tillverkades i den här fabriken. Det var kinderägg. Äggens skal var gjorda av choklad. Och inuti ägget gömde sig en plastkapsel. I denna plastkapsel fanns en överraskning. Det kunde vara en liten leksak. Ett pussel. Ett klistermärke eller något annat skojigt. Mitt bland alla chokladägg som tillverkades fanns det ett alldeles unikt ägg. Detta ägg var inte som de andra kinderäggen i fabriken. På något mystiskt sätt, när det hade passerat genom den sista kvalitetskontrollen i fabriken, hade chokladägget förvandlats till ett riktigt ägg. När ägget rullades ut från fabriken transporterades det hundratals mil norrut, över både hav och land. Ägget passerade många länder och till sist nådde det en liten pittoresk butik i Stockholm. Där köptes det av en flicka vid namn Lisa. Lisa, som var en glad och nyfiken tjej med kort, mörkt hår och gröna ögon,
blev mycket förvånad när hon öppnade ägget. När hon försiktigt hade tagit bort omslagspappret runt ägget och öppnat chokladen förväntade sig Lisa att hitta en leksak inuti. Men istället för en leksak hittade Lisa ett riktigt ägg. Förundrad men nyfiken bestämde hon sig för att börja ruva på ägget. Under de följande dagarna var Lisa otroligt tålmodig och omsorgsfull. Hon höll ägget varmt och säkert och väntade med spänd förväntan. Efter några dagar hörde hon ett knackande ljud från ägget. Hon tittade ner och såg till sin förvåning att ägget hade börjat spricka. Ett litet gult huvud tittade ut, följt av en fluffig kropp. Det var en liten söt ankunge. Ankungen, som Lisa kärleksfullt döpte till Tico, var inte som andra ankor. Den hade en otrolig förmåga att hitta på leksaker. Lisa blev först förvånad, men snart fann hon att ankungen kunde skapa fantastiska leksaker av alla slags material. Leksakerna var inte bara roliga att leka med. De var också utmanande att bygga ihop. Tico fortsatte att skapa fantastiska leksaker och nyheten om hans unika talang spred sig snabbt. Snart kom barn från hela staden för att se de otroliga leksakerna och lära sig hur man bygger ihop dem. Ankungen blev känd som leksaksmästaren. Trots all uppmärksamhet och berömmelse förblev Tico ödmjuk och fortsatte att arbeta flitigt. En dag, när sommaren var i full blom och solen sken starkt, fick ankungen ett brev. Det var från jultomten. Jultomten, en vänlig gammal man med ett stort vitt skägg, hade hört talas om ankungens fantastiska leksaker och undrade om ankungen ville komma till Nordpolen och jobba med honom under sommaren för att förbereda nya spännande leksaker till julafton. Ankungen blev överlycklig och direkt fylld av äventyrslust och entusiasm. Så började en lång och spännande resa till Nordpolen. Ankungen reste tillsammans med ett par av jultomtens hjälpsamma nissar som tog hand om Tico under den långa resan. Vid ankomsten till Nordpolen blev ankungen välkomnad med öppna armar och började genast arbeta i jultomtens verkstad. Med hjälp av sina unika talanger skapade ankungen otaliga fantastiska leksaker. Jultomten och hans nissar var förbluffade över ankungens kreativitet och skicklighet. Dagarna blev till veckor och veckorna till månader. Ankungen arbetade hårt och varje dag skapade den mer och mer fantastiska leksaker. Till och med jultomten själv var imponerad av ankungens arbete. När sommaren var slut och det var dags för ankungen att återvända hem var jultomten så imponerad att han lovade ankungen att han kunde komma tillbaka nästa sommar. Så med ett hjärta fullt av stolthet och en resväska full av minnen återvände ankungen hem till Lisa. De återförenades med stor glädje
och Tico var redo att fortsätta skapa fantastiska leksaker och sprida glädje till barn över hela världen. Och det var historien om hur ett kinderöverraskningsägg förvandlades till ett riktigt ägg som kläcktes till en ankunge som blev mästare på att hitta på leksaker och fick sommarjobb hos jultomten. Ja, det var kvällens saga det. Tack så mycket för önskningen, Oliver. Och tack så mycket, Henrik, för att du kom hit och hälsade på oss. Ja, men tack så mycket för att jag fick komma hit. Nu ska vi faktiskt ta och lyssna på Henriks podd och se om den kan hjälpa oss att somna ikväll. Och imorgon är det dags för en ny godnattsaga. Hoppas vi hörs igen då. Sov gott. Godnatt. Sov så gott. Godnatt.